morgon sammen. God morgon. God morgon sammen. Hej, god morgon. Ja, men då hade jag rätt att vi ska alltså vara 12 personer nu. Sabina reste hem igår. Hur står det till idag, Johan? Du ska resa hem? Ja. Är det okej? Alltså, så bra så. Det är okej liksom. Så vi checkar ditt tåg och sånt lite senare idag. Ja. Precis när man vaknar så fattar man liksom inte att vad som har hänt och så. Sen bara slår det in och så. Det var väldigt tråkigt att det skulle vara en sån här avslutning på det hela. Så att det hände som det hände. Alla de andra, hur går det inför höstfinalen? Har du allting klart, det som ska göra audition? Ja. Och det som är klara, det har låten klara dem. Nej? Hej. Måste ha en svensk text i min låt. Svensk text. Alltså det känns som det här med höstfinal och så, det spelar ingen roll. Det finns liksom inte just nu, utan det enda jag tänker på egentligen det är min kompis. Känns jättetufft alltså. Och det vill säga att efter höstfinalen så är det jullov. Och det sista vi gör är att det som då har lust att göra en audition inför denna En sang för de hemlösa. Så sker det på fredag. Men då syns jag att vi sätter igång dagen och så hoppas jag att ni får en härlig uke. Så ses vi. Ska vi checka? Tack till dig. Vi checkar lite topp på. Nu har jag alla dina nummer så jag hör av mig under tiden. Ja. Jättegärna gör det. Jag måste fixa nu med. Men jag fick ju dem precis i början. Jag fick alla nummer. Jag tror det. Sköt om dig. Ja, jag ska. Alltså det kommer inte bli roligare, okej. Alltså, men det kommer ju samtidigt bli, det är nog en nyttig grej för att komma ur den här bubblan och få verkligen möta verkligheten och så. Och kanske inse på ett annat sätt, för det är ingen här som känner honom. Och träffa mina kompisar liksom, vi har ju mycket gemensamt och så. Fördela sorgen. Snacka med hans föräldrar och så. Det känns som att det är viktigt för mig. Och det är det viktigaste nu, alltså, i det här läget. Slår mot mitt fönster, jag sitter och tänker. Jag har tappat bort tiden för länge sedan. Mitt ljus brinner ner och allt jag ser är ett mörker som omsluter mig. Du har lite betoningar. Omsluter mig. Omsluter mig. För du omsluter, det blir så tydligt. Ja. Ta den ner. Det är likadant där med de här tänker och fönster. Ja, just det. Ja, jag är lite svår. Jag vet inte hur jag ska uttala. Tänker. Tänker. Fönster. Fönster. Det är svårt. Dialekten, vet du. Ja. Nej, men det är härligt att vi har dialekter, så inte det. Jag har varit borta nu en ganska många dagar, så jag har ingen riktig koll på vilka det är som har chansen att få gå upp i den här höstfinalen. Men jag tror det står mellan mig och Martin och Sandra. Är ett mörker som omsluter mig. Senaste gångerna då när jag varit uppe, jag varit lite i sista sekunden med låtar och är det fortfarande då. Så att för mig gäller det att bara öva texter och försöka få det att sitta till min audition här då imorgon. Löften du gav vid kärlekens hav var lika tomma och kalla som du. Ja, där har du den ju. Ja, jag vill alltid upp.
Det är det som ger någonting, tycker jag. Om man ska vara riktigt där, den senaste gången tog ganska hårt och när han inte fick något poäng. Det, jag tror jag funderade mycket där efter den gången, men det är klart man är optimist och man får försöka lägga det bakom sig och köra vidare då. Klippning. Jajamän. Nu vill du ha klippningar först då? Jag vill ha ganska så fort här ute så man kan ställa upp lite rustigt så. Även luggen? Ja, precis. Ja. Så sen vill jag ganska långt i nacken så. Jag själv anser inte att jag har världens bästa sångröst. Men jag tycker det är viktigt att ha ett helt paket, att man har bra, att man har bra sångröst och att man är bra på scen. Det tycker jag är rätt så fint. Det blir lite mer, inte mer brun, men ändå lite värme i den så att det livar upp lite. Det blir snyggt när ljuset faller på sen. Man ser bra ut, de har hela paketet med. Jag försöker leva upp till alltihopa. Jag tycker det är kul att få vara lite modig grej och försöka se bra ut. Jag tror som tycker att det är kul att hålla på med frisyr och så. Just nu har jag som mål med musiken att tjäna pengar. Och jag verkligen hoppas av skolan för att satsa på det nu. Jag hoppas verkligen att det går bra i resten av livet nu. För jag känner att jag tror inte jag orkar och hoppa på skolan nu igen. Det är musik och artist eller låtskrivare jag vill bli. Och så jag kommer ge 100% för att bli det. Mitt drömmål är att såklart att komma få en lång turné i USA. Det har alltid varit min dröm. Jag har varit i USA när jag gick i 8-9 så var jag i vår grupp i USA. Fast det var lite mindre utan det. Fast jag skulle ha en riktigt stor turné. Kanske förbara någon stor artist. Bon Jovi till exempel skulle vara hur häftigt som helst. Vem vet, man kanske står där och har Bon Jovi som förbara. Det ska vara coolt. Lycka till imorgon. Kanske ses igen då. Ja, jag hoppas det. Hej då. Hej då. Jimmy, du och jag var absolut bäst på gospelen. Give me 5. Kolla. Det är jag. Oh! Say hello, say hello. Och så är mitt linne också. Det är ju helt surat. Jag är ganska van med att bli kallad flickidol. För att det har ju varit sedan Melodifestivalen. Och jag var ju 16 år då. Tycker det är hur kul som helst. Särskilt nu när man är med här och märker att man får mycket fans. Och jag får ju 6-7 brev varje dag nästan. Fullt i nallebjörn och en hylla med full i nallebjörn och så. Och jag tycker det är underbart kul. Mina fans, det är ju det som jag ska... De som ska hålla uppe mig i mitt artistliv. Utan dem så är inte jag en artist. Jag saknar inte en person mer än någon annan så. Utan jag saknar hela familjen. Och min tjej. Jag och min tjej Monica där. Vi träffades för 3 år sedan faktiskt i Vemdalen på en spelning. Vi var där med Poets. Och lirade upp på afterski där. Eller hon stod i publiken där. Det var väl henne jag reagerade på mest där. Och sen vågade jag inte gå fram och prata för de var ett helt gäng där. Och tuffa killar som var mycket större från Stockholm och så. Och jag var en liten kille på 1,49 cm lång. Jag är lika kort som henne. Men sen sista natten, jag vet jag, då satt hon utanför min dörr. Så vi började prata och sen så pussades vi på natten så. Och sen så fick jag hennes telefonnummer. Vi blev ett par sen efter. Vi har tillsammans nu ett år och 3 månader. Så det är coolt. Bara vi två. Will be mine.
stämmer. Mm. Det här är din räddare i nöden. Ja. Men det finns en annan, tror jag. Ja. Du säger I will be yours. Gör så överdrivet en gång. I will be yours. Ja, fast med samma, geist som jag. I will be yours. I will be yours. Yes. Och så håll inte emot. Ja. En till. I will be yours. Och sen and you will be mine. And you will be mine. Eller hur? Mm. Kan vi gå och titta oss i spegeln, tror? Ja. För det där är liksom kanon. Ja. Uff. Släpp det bara. I will be yours. Ja. I will be yours. You will be. You be mine. Ja, är vi överens? Ja. Tack. Kanske just den här lektionen kändes lite så här. Det rundar verkligen av hur mycket jag har lärt mig under terminen. Att jag har verkligen det som jag var ute efter terminens start, att få bort det här med hakan, att jag sticker ut igen en massa när jag sjunger och ändå kunna ta höga toner. Kändes som att idag kände jag att det har verkligen hjälpt. Liksom. I don't wanna be the only one you can run to when you're gone. Ja, and I don't wanna be the only song. Jag vill jättegärna upp i höstfinalen. Jag kände lite grann att jag snubblade på mållinjen där när jag blev fyra och inte trea liksom, i poängställningen. I höstfinalen är det ju pengarna man slåss om. Liksom. Det är ju alltid roligt att stå på scen såklart och visa. Men nu är det inte målet att hålla sig kvar, för att alla är ju färger så att säga till våren. Men pengarna är ju liksom det som här gör såklart. Prova, får vi se vad som händer. Jag tror att det står mellan mellan mig och Sandra att få den sista platsen. Det är bara en sån här känsla. En till. Det blir han arg. Det är första gången som jag ser att det var en väldigt sär rörande. Vi ska ha box-size sen, ja. Ja. Yeah. And I... Men kom, helvete. Förlåt. And I... Tänk att du ska dit med en gång. And I... Prova en gång. And I... Ja. Och så driv det vidare. And I... will run to you. Eller vad det nu är något du sjöng. Jag vet inte. Det där kan du ju säga. Ja, för det skulle vara ganska snyggt. Och vad yes. Det känns. Alltså, ja. Att, det är som att vi har blåst ur rören på något sätt. Jättefint. Yes. Jättefint. God kväll allihop! Vad glad den är. Ja, än så länge. Vad glad du är. Ja, alltid glad. Innan vi drar igång med passet idag då, så ska ni få någonting av mig. Och det är ju så här att det här är sista gången för denna terminen som vi träffas idag. Tiden går ju väldigt fort när man har kul ju. Så det blir, men det kommer bli flera tillfällen nästa termin, absolut, varje vecka här. Men det är lång tid som ni har ledigt. Och den tiden ska ju förvaltas på ett bra sätt. Vi får varsin sån här och kommer strax kommentera den. Nu kommer det vara en längre tids ledighet då tills nästa termin börjar. Och
Den är så pass lång så att med för mycket fet julmat, alkohol och dåliga vanor i stort så kan de alltså deka ner sig fullständigt och komma tillbaks i väldigt dålig form. Och det här måste ju motverkas, att de har fått en uppgift där de ska genomföra 2 konditionspass och en del styrkeövningar varje vecka. Detta ska dokumenteras i en träningsdagbok och de ska redovisa det för mig när de kommer tillbaks. Ja, då tar vi ett lock här så börjar vi jogga på stället. Nu ökar ni frekvensen lite snabbare takt på stegen. Nu kör vi lite skuggboxning igen då. Jobbar med fötterna, raka slag. Ja, bra Pauline, du ser farlig ut. Hårdare kan du, hårdare kan du. Kom igen. Hur länge tar hon sig? Kom igen. Tryck på, bara. Tryck på. Bra jobbat. Ge dig inte nu då. Visa vad du går för. Kom igen. Kom igen. Hårdare. Kom igen. Bra. Idag sista passet innan ledigheten så hade jag en liten baktanke med att göra det ganska tufft också. Känna dem lite grann och se om mina intentioner stämde jämfört med de 2 första här och försöka krama ur dem lite mer än tidigare. Det är bra bäcker, härligt! Så då! Snabbt, snabbt! Höger, vänster, höger, vänster! Jobba, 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 jobba! Kom igen! Håll igång fötterna också! Det är bra! Kom igen! Igen! På ett bara, på! Åh, fy fan! Vi hade boxing på Captain Tools fyspass då. Det var så jobbigt. Stuart! Jag tränade med bäckar. Vi hetsade ju varandra. Kom igen nu då. Vekling. Ja, det är en lilla fys. Kom igen. Ta i. Det slutade med att vi höll på att kräkas båda 2. Hej fan vad du. Men nu, inte fel. In och ge på 2 klockan. Kom igen, kom igen, kom igen. Du är mesig. Kom igen, kom igen, slå. Martin fick lite flimmer för ögonen idag på passet. Men det är så, vi pushar ju oss hela tiden och det är klart att vi är ju rätt slutkörda. Det finns inte så mycket energi kvar hos någon i gänget faktiskt här längre. Han blir helt enkelt tvungen att sätta sig ner lite. Men sen är ju Martin en fjolla också, precis som jag. Det är så härligt att vi får finnas vi med. Stoppa mig på min talslag. Och sen kan jag säga att jag är extremt avundsjuk på att hon faktiskt fick lov att åka hem. Och så är det jävligt orättvist. I de här situationerna, så även om de är vuxna, så blir de ju ofta som barn. God dag, god dag. God dag, god dag. Ja, det har ju hänt lite grejer den här veckan. Sabina är ju inte här. Hon valde att åka hem. Och det är väl inte, alltså, upptrappningen till vad som har hänt kan man väl säga vad man vill om. Liksom. Det är 2 olika åsikter och det har varit mycket tampandes. Det som blev tufft var väl det hon råkade ut för i tidningen. Att det blev ett ganska grovt påhopp som hamnade i tidningen. Det skulle vara kul att veta vad er uppfattning är om den här situationen och hur ni har reagerat på det. Jag kan säga så här att jag förstår att hon åker hem, för det var ju jättejobbigt för henne. Vi var inne hos dig och pratade och så. Men samtidigt är det dumt att fly fältet också. Och sen kan jag säga att jag är extremt avundsjuk på att hon faktiskt fick lov att åka hem och sen komma tillbaka och fick ett längre lov, för att jag var på väg att skita i hela den här grejen för att Leia var hemma och hade feber och jag fick fan inte åka hem. Och det tycker jag är samma kaliber där. Och det är jävligt orättvist och det är jag lite grinig för. Men jag förstår Sabina.
Sen är det nog viktigt att poängtera också i fortsättningen att hon är ju faktiskt inte här för att hon ska banta, utan hon är här för att hon ska utvecklas på sin musikaliska bana. Tyvärr har allt fokus stulits från den musikaliska utvecklingen för att hon har viktproblem. Och det har ju inte gagnat henne. Ja, nej, kolla på hoppen i tidningar. Det är inte direkt positiv. Ja, men vi förstår vilken stor publik som hon har som står bakom henne för att de tycker synd om henne. Ja, jag kanske temporärt, men jag tror i långa loppet så inte har hon någon jättestadig artistkarriär bara för att hon har sympatier för det. Det har jag väldigt svårt att tänka med. Tanken på att åka hem har ju funnits ganska många gånger. Jag tycker det känns konstigt att Sabina får åka hem och ha lite extra ledigt och så. När jag faktiskt inte fick lov att åka hem när Leia var sjuk. Det är ganska... Jag finner ingen rättvisa i det faktiskt alls. Jag känner mig fruktansvärt oförstådd under detta. Och det enda jag fick höra, men du kan ju ta hit den, du kan ju vara här. Men faktum är att hon blev exponerad. Och det har varit massa negativa grejer som har hänt hemma i Varberg. Som jag tänker inte exponera ännu mer än vad jag redan har gjort. Mm. Plus att gå här och veta att mitt barn är hemma och är sjuk. Liksom. Hur jävla jobbigt är inte det då? Jag menar, det är inte alls samma sak, men det kanske är svårt för dig att förstå. Faktum är att det är faktiskt inte någon ultimat situation överhuvudtaget att ha ett barn i här. Och det är sena tider och det funkar inte. Så jag kommer nästa gång, om nu tar i trä, om hon blir sjuk, så kommer jag åka hem. Så är det bara liksom. Fast där tror jag det är väldigt viktigt att du sätter dig ner också och bestämmer regler. Och sen så får du ta det tillsammans med oss. Jag vill bara säga så här, summan och kardemumman av det vi pratar om tror jag är att vi vill veta hela historien för att vi vill att det ska vara konsekvent här på skolan i sådana beslutstaganden. Och när vi vet riktlinjerna, då spelar vi efter dem. Såklart. Och då, ja, precis, om alla är med på det, då är det inget problem. Och vi har ju inte fått ta del av Sabinas problematik heller. Vi har ju stått utanför som grupp. Okay. Faktiskt. Vi vet ingenting. Så kan vi släppa det sen liksom. Nu tog inte jag hårt på det, men jag blev anklagad för låtstöld i pressen. Skulle jag fått åka hem för det då liksom, om jag hade tagit hårt på det? Ja, om du hade reagerat som hon gjorde. Tror du att jag hade fått det? Ja, det hade du. Om du hade reagerat som hon gjorde. Absolut. Okay. Hon var helt knäckt. Jag bodde i samma rum som henne och jag såg det. Det var inte direkt en lycklig Sabina som vaknade på morgonen, utan det var Sabina som låg och drog sig. Hon har inte dragit sig under hela perioden här. Hon ville inte gå upp och man såg direkt att gnistan var borta. Alltså att vara här och inte känna att man får visa sitt bästa jag, det är inte värt att vara här då. För i början kände jag bara hur jag tyckte det här var skit. Och jag kände inte alls mig bekväm och jag kände inte alls att jag hade samma liksom, glädje som jag har nu. Men alltså... Det är egentligen töntigt att vi sitter och diskuterar det här. Om Carl skulle vakna imorgon och ligga och dra sig och inte alls vilja gå upp och bara känna att han vill hem och liksom gnistan är borta, då är det klart att man ser att du mår så dåligt och då får du åka hem. Och det är likadant med det så. Jag kan säga att min gnistan var jävligt långt borta när jag gick och var här och skulle göra mitt jävla bästa och mitt barn är sjukt liksom. Så det jag bara känner att... Men jag bara poängtera att Sabina mådde inte bra. Inte alls. Hon mådde inte alls bra. Och det var ett sånt... Det finns alla grunder. Jag tycker inte hon har särbehandlats. För någonting. Och visst, du har din dotter, jag och min mamma som jag är beroende av. Alla har vi någonting. Kalla sin flickvän som väntar barn. Jag menar, alla här har ju någon som de saknar. Och vi har tagit beslutet av att vara här. Och då måste vi stå för det beslutet. Det är inte så lätt. Det är inte lätt, jag vet, jag förstår det. För dig kanske det är det, men det är inte så enkelt för vuxna människor som har fler. Vi har räkningar att betala till exempel vissa av oss som vi inte kan göra på de här pengarna som vi får. Fast alla de här diskussionerna är... Alltså, det är så lätt att lägga det här nu, att det är Fame Factory. Fast det är precis de här problematikerna som ni kommer ha. Du kommer ha den här problematiken. Speciellt när du är på väg och att det går så pass bra som det går för dig. Så jag menar, jag hade samma diskussion med Magnus förra hösten, att du måste hitta ett system och du måste ta ett beslut. Var går gränsen? Var går karriären och var går barnet? Precis. Alltså för framtiden, både för Fame Factory men även för din karriär. Därför att för honom så, han var ju hemma mindre när han kom ut härifrån än vad han var när han var här.
Därför att det blev så otroligt snabbt med Melodifestivalen och sen så ut och göra alla promotiongrejer och sen ut och spela direkt bara för att man ska hänga på och få med. Så att vad jag menar är, för er alla så är det här ett reellt problem. Och det här med pengar är också ett reellt problem. Visst, några av er kommer få pengar från den här fonden, absolut. Men för er andra, jag menar, det är lyx kan jag säga att ni får pengar för signeringarna som ni kommer få sen när ni åker ut och gör dem. Det får man inte. I de flesta fall tar det 2 eller 3 år innan man börjar få in pengar överhuvudtaget. Sen kan det vara något skivbolag som är snällt och ger förskott, men då drar de ju det sen. Så att det är ju inte fett för en... Jo, fast jag vet. Det är viktigt att vi inte kör ner oss heller. Nu är vi jättetrötta, jättehungriga allihopa. Det är väldigt lätt att sitta och klaga. Men det som är viktigt att tänka på det är att vi har ju fått en alldeles fantastisk tillfällighet, eller tillfälle vi, och att vi måste nog vårda det lite bättre. Och jag tror att det är väldigt bra att vi får fara hem och få lite distans till och verkligen inse hur bra vi har, vilka fantastiska lärare vi har bakom oss, att vi har verkligen allting. Röda mattan är utrullad, vi har precis allting serverat och vi ska fasen uppskatta det också. I de här situationerna, så även om de är vuxna, så blir de ju ofta som barn. De reagerar på samma sätt, att det måste vara rättvist då. Och jag har inte fått information och jag vet ingenting och hela den där biten. Man glömmer bort det, för man tror att man jobbar med vuxna människor, men i grupp så blir de yngre. Och rättvisa är väldigt viktigt. Och det är ju väldigt svårt att ge när man har med Bert Karlsson att göra och när man har med den här branschen att göra. Men det jag vet och som är klart nu då är att 1:an och 2:an nu i höstfinalen kommer att kvalificera sig direkt till slutfinalen. Så de kan inte åka ut? Jo, 1:an och 2:an kommer fortfarande vara på skolan, men kommer ha en annan typ av schema. Och kommer vara mer borta från skolan. Och göra andra saker. Ja, allt detta kommer vi informera er om när ni kommer tillbaka efter vi har haft vår utvärdering och gått igenom allt. Det ska inte vara negativt att gå direkt till slutfinalen i alla fall. Det ska vara någonting positivt. Ja, är det någonting mer? Nej. Nej. Tack. Du kör ett nu då, Sandra. Mannen, myten, Martin Dahl! Varsågod. Åh, tack. Vem tror du kommer få gå upp i... till Östernalen nu då? Ja, inte det jag alla fall. Är du säker på det? 100% säker på det. Jag har tagit en låt till och med som jag vet att Bert inte tycker om. Nej men... Jag tycker det är coolt att du gör det. Nej, men jag är så trött på att alla ska tycka till. Det tycks så mycket. Jag måste fan lyssna på vad jag själv tycker. Absolut. Men går du in med inställningen att du vill upp liksom? Det är klart jag vill upp, absolut. Jag tror att jag har tagit en dålig låt. Jag har tagit en låt som jag tycker är skitbra. Men tycker som jag också. Den är jävligt bra. Jag tycker det. Men det är den. Men... Nej men det där är förutbestämt tror jag. Det är redan klart. Det. Absolut. Vem tror du det blir då? Vi ser vilka är klara nu. Jag, Jimmy, Sara, Becker och Elin. Ja, Sandra. Det tror jag, det tippar jag också. Men det är väl inte så. Det jag tror det. Men jag tror det har att göra med vad hon tar för låt med. Hur Bert tycker du? Jo, självklart. Men det är säkert lite bra promotion också. Med tanke på kommande Melodifestival. Nej, men så det känns så. Jag tror så här, oavsett vem det blir så kompletterar ni bara ett otroligt starkt fält ännu mer. Självklart, självklart. Det är ett hysteriskt starkt fält. Vilken låt kör Sandra? Jag tror hon kör sin nya, den där lite arga låten hon har gjort. Som hon kör på Masterclass. Ja, den är faktiskt jävligt bra. Vad fan, det är mycket som är jävligt bra nu alltså.
Nej, jag måste hem och skriva nytt. Så är det bara. Jag med. Så Martina till exempel, när hon tar fel låt, likt förbannat, fast man säger till henne, ta rätt låt. Du vet vad jag sa på audition. Jag tror inte han tycker om mig överhuvudtaget. Först kan vi kolla inför vår kära mini-audition nu då. Mm. Är det något specifikt som man bör tänka på? Kalle Bergström har ju sin egna, den här, vad heter? Ja, den heter, jag tror den heter. Ja, det är väl den som heter Tiden kommer tillbaka då. Ja, just det. Någon ballad. Frågan är om Bert kommer plocka upp honom, jag tror inte det. Tror du inte det? Nej, för nu är det ju inget, nu... Nej, och då ska det är inte en av hans favoriter. Så... Nej, och det ska sägas att det liksom, det, han känns inte... Nu har vi inte kommit så långt, men då känns ju Suddas mer förberedd och in i sin låt än vad Kalle Bergström gör faktiskt. Och då finns det säkert de som känns ännu mer inne här. Mm. Pauline, hon har ju sin egna låt och plus den här låten som Robin och Niklas Jarl. Det var rätt ball. Ja. Martina tycker jag faktiskt ska. Men... Jag tror att jag överväger henne ett filo på det. Alltså. Mm. Eftersom hon var med förra veckan. Mm, det också. Ja, just det, det finns också det där tricket. Vilka var inte med förra veckan? Sandra, Martin. Men nu tror jag han bara tänker på... Han har visst, han tänkt så här vilka fyra som han tycker ska vinna pengarna och så tar han ner någon som inte är något hot till de fyra. Så borde han ju tänka. Man är strategisk. Gud, vad var jag tänker så. Förfärligt. Men han är ju sån strateg. Jag tror att Bert har det ganska klart. Han har nog redan bestämt sig vem man vill plocka upp. Sen så är han ju alltid öppen för det faktum att de har bra låtar. Det är bara några timmar kvar till min audition och det känns rätt bra. Jag har inte så insatt det, men vad jag har hört så tror folk att stå mellan mig och Martin och Sandra. Jag vet. På något sätt så är det nog tänkt att den här höstfinalen som vi nu bråkar om en plats är liksom det största som händer den här säsongen. Så är klart man vill gå upp utan minsta tvekan. Hej, hej, hej. Vad tror du om startfältet då? Nej, får jag se. Ja. Har du bestämt dig? För vem? Ja. Nej, men Pauline, om hon har en bra låt, ligger ju bra till naturligtvis. Alltså, för hon kom ju faktiskt tvåa efter sista tv-tittarna. Det är lustigt alltså, juryn och tv-tittarna är nästan överens till 100%. Alltså de måste lära sig att lyssna på vad man säger. Det var lika som Martina till exempel, hon tar fel låt, lik förbannat. Fast man säger till henne, ta rätt låt. Du vet vad jag sa på audition. Det här är en mil mellan de två låtarna. Mm. Och ändå så gör de inte det, jag förstår det. Men hon ska köra den idag. Den är bra. Jag vet, den är... Ja, det är, alltså det är ofattbart om de inte hör det. Alltså det är, men det går inte att förklara för dem heller. Hon trodde ju att hon var dålig i halsen. Det var det som skälet. Jo, men det är väl ett försvar. Jo, men de kan inte hålla på så hela livet alltså. Fast hon, på ett sätt tror jag hon förstår också, eftersom hon har valt den nu. Men däremot så hade ni valt en katastroflåt till Hal. Det har han väl gjort själv, det är väl inte vi som alltså, gör det. Jo, men jag hade ju tyckt tydligen om den här låten som han gör nu. Jag lyssnade igår. Ja, han satt och bråkade med henne igår alltså. Och det får han ångest för att ändra till någonting som nästan är livsavgörande för honom. Alltså, ja, jag förstår inte artisterna. Det är ju samma misstag som han gör, vad heter han, Becker. Mm. Alltså, det är så sanslöst, men jag kan ju inte tvinga dem alltså. Men han inte hör att den här Shizu High är så oerhört mycket bättre än vad någon av de låtarna som han hittills har gjort. Mm. Om inte de egna låtarna är tillräckligt starka får de i slut och favorisera. De kommer ju ingenstans på det. Nej. Och sen när de har gjort alla fel, ja, då tror de att de ska kunna göra de förändringarna. Men då är det kört alltså. Mm. Ibland tror jag det är bra att de åker också. Därför de lär sig en viktig läxa. Ja, för att så länge de är på skolan, då kan de gnälla på det som de får. Ja, visst. Och det funkar inte och det och därför och jag orkar inte. Och, men sen när de inte är kvar här längre, då finns det helt plötsligt ingen att skylla på. De tror att vi kan trolla hela tiden. Jag vet inte vad Marina... Va? Det kan du. Nej, vi kan hjälpa dem. Alltså, om de har format någonting själva, då kan vi hjälpa dem på traven. Men vi kan aldrig från början skapa någonting. Det kan jag säga. Det är omöjligt. Jag har aldrig lyckats med förut i alla fall. De måste ju stå för den stilen som de presenterar.
Och det är ju inte något som jag kan lära dem och säga till dig, börja göra det här nu, det går inte. Ska vi ta oss till skolan? Ni åker ner och gör färdigt så ringer ni mig och så kommer jag på menyn. De gör ju färdigt. Nej, det har de aldrig gjort hittills. Det sa de sist också, så fick jag sitta där en kvart och vänta i alla fall. Ja, fast, ja, men det är en så dålig disciplin. Vissa grejer är ju så här att det går inte att göra förrän du är på plats. Jo, det går inte att mygga dig förrän nej, du är på plats. Nej, men det är någon annan sak. Det var ju oflax med piano. Oflax med piano, det ska de ha klart innan. Det är jävla norska. Det var ju oflax. Då tycker jag alla väntar. Låt eleverna vänta. Nej, men de ska inte få vänta. Jag kommer. Du sa det förra veckan också. Nej, jag kommer. Du sa 5 minuter, så kom du 25 minuter. Ja, men jag lovar 5-10 minuter. Ändå var det inte klart när jag kom, alltså, trots att jag väntar 25 minuter. Nej, men det är för att vissa grejer måste... Så det sätter 40 minuter att vänta. Nej, men vissa grejer tar... Ja, men, nej, men det hade inte med mig att göra i det här förlägget. Nej, det har inget har ju med det att göra. Nej, det har inte. Aldrig. Kör nu, Gran, och ta hand om eleverna och vara snäll och god. Nej, kommer du då? Jag kommer om 5 minuter. Tyvärr så tror inte jag att jag har så stora chanser för att gå upp. Monica frågade... Det var Bert som sa... Ja, det är en bra låt det där. Och då säger Monica, men det är väl en bra artist också? Mm, och då svarar han knappt inte. Så att jag vet... Det känns ju lite tråkigt att man inte får någon medvind. Jag tror inte han tycker om mig överhuvudtaget. Jag vet att Martina har en väldigt bra låt. Om det räcker. Sandra kanske kommer att överraska det, vet man inte. Eller Olsén kanske kommer med en bra låt. Det som avgör på min audition är om eleven är ett med låten. Vi kommer ta ut den sista eleven om... Eleven har en bra låt som passar in. Och som framförallt passar eleven. För det är hårt i finalen. Mycket hårt. Ska man vara tävla där så måste man ha en bra låt. Ja, Svan, är du klar? Jag är alltid redlös. Ja, det vet jag. Det kom faktiskt ett brev. Och, Svan är det snyggaste i stan. Så det börjar bli ordning och reda. Det var Synskadades förbund som fick det. Hörselskadades också kanske. Ja, vi tänker göra så här. Nej. Det tar vi sen. Jo, så här är det, förstår du. Att nu tänkte vi börja med de finalklara först då. Ja. Vi har ju 2 hits så att säga. Vi har de 5 klara och sen har vi ett hit som... Där vi kommer plocka en ut. Så det blir 6 i final. Yes. Är du nöjd med det? Ja. Bra. Helt på banan. Ja, då börjar vi med... Vi ska se vem som står först här. Kalle Martindal, om du vill. Får jag det? Vilken låt kör du? Den heter My Melody. Bra, det är den. Är det en Sturen låt också, eller? Ja. Ja, bra. Den är från 36. Så att jag har gått över förbi, så att det är okej. Okay. I'm learning to live, I'm ready to give my
Att inget kan förbättra det du gjort. Inga förlåt, jag är ledsen, kan vara nog. Under så lång tid kämpar jag så hårt att all den kärlek som jag hade faktiskt dog. Och allt det jag känner under ytan bränner. She saw you want, and that's why you fall right into the danger zone. And she'll spin you round, she'll take you down right into the danger zone. Well, she'll spin you round, and she'll knock you out. She's got a heart of stone, but she's so beautiful, untouchable. Jag bara om vill, om du vill följa med till en helt ny planet. Ska jag visa dig min hemlighet? Jag bara om du, känna på att sväva i det blå. Om du vill följa med till min planet. Bra. Ja, Svan, nu börjar den riktiga mini-audition. Okay. Den som kommer leda till att en blir utplockad utan de här vi hör. De som kommer vara med i höstfinalen är... Ja, Svan, nu börjar den riktiga mini-audition. Okay. Den som kommer leda till att en blir utplockad utav de här vi hör. Hey, yours heter den. Nya. Och den skrev du i natt? Eller? Ja, nästan. Alltså? Nej, den blev nästan precis blivit färdig faktiskt. I don't wanna be the only one to when you're gone, and I don't wanna be the only song that you sing when you're alone, and I don't wanna know the things you know when you're lonely, and I don't wanna hear the lines you say when you're wrong. And you'll be mine, and we will run together till the end of time. Yeah, I will be yours, our life will be fine, without the answers we don't need to find. I can't take away the clouds for you when it's raining in your life. I can't find another star for you when you need a place to hide. And I don't need to know the things you know when you're lonely. And I don't want to hear the lines you say when you're wrong. But I will be yours.
together till the end of time. Yeah, I will be yours, the life will be fine. Without the answers we don't need to find. And I will run to you, and I won't lie. Tack. Ja, det var bra. Tack. Tallström. Thank you. Du är rätt bra på din grej du gör. Tack, tack. Då tar vi den lilla. You think you got it going. Everything is under control. Everything is going right. I think you're gonna lose it. But wait until tonight. Then you will turn off the light. You don't have to come to me. 'Cause I see you in your dreams, boy. Don't stay up and wait for me tonight. Catch you later, boy. Don't you wanna get with me? I catch you later, boy. You don't seem to get enough of me. Catch you later, boy. I see you in your dreams, boy. So why you bugging for? Boy, they say that love is blind, but I am not that kind. So do I have to stay on your mind? You don't have to come to me, 'cause I see you in your dreams, boy. Don't stay up and wait for me tonight. Catch you later, boy. Don't you wanna get with me? I tried so long. I had to go. So what you need from me? No, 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 no. Oh. Det räcker så. Okay. Då fortsätter vi på listan med den nu. Sandra. Leka med mig. Jag bönat och jag bett, men ingen ändring från dig har jag sett. Jag har tänkt bäcka hästar, allt bara för din skull. Men mina drömmar välte du omkull. Om du än tvekar så vänd dig. Tack
dig förrän elden brunnit ut. Visst kan du vägra se mig, jag vinner till slut. Jag har låtit dig förstöra allt det jag velat vara. Tack för nu vet jag du är inget att ha. Det var bra. Ja, verkligen. Var det avsiktlig den sista där? Är det med? Nej. Skrattet? Nej. Det var bra. Ja, det var det faktiskt. Det var faktiskt väldigt bra. Tack. Lite pricken i du skrattade vid. Åt den lite där alltså. Mm. Jag kände lite att det var mig du sjöng om. Nej. Alltså, jag vill sjunga Can't Stop the Rain. Som vi skickade in till Melodifestivalen. Som inte kom med. Det är en katastrof att den inte fick med. Ja. Pretend that we just met for the first time. Let's forget and start again. Moment back in time where we laid and made your mind right to the end. Close your eyes and take you back to heaven. Hold on tight, it's all we have to do. Can't stop the rain from falling down. Can hear the laughter from the people all around. Can stop the tears to stop, to surrender, give you up without a fight. Breaking up inside, oh, I keep my head held high, I make it right. Never thought that he could come between us. When we lay down, made your mind right to the end. Den är samma som sist då. Då är det suddas. All right. I've been thinking about you and how you make me feel. You make me try a little harder. You taught me how to dream and how to make them real.
Somehow I just know, I just know, wherever life may take me, I know I'll find my way. I'll find my way, and tomorrow's a new day. Whenever life might break me, gotta fight my way right through. Oh, as long as I'm with you. My way, you're better lend a hand. I know you're just around the corner, and when I need somebody, you always understand. Somehow I just know, I just know, wherever life may take me, då tar vi Kalle V. Är du frisk, Anna? Jag är frisk, ja. Där är jag. Genom nattrafiken, jag följer dig hem. Våra hjärtan visar vägen, vad händer sen? Kanske natten tillhör änglarna och kärleken dig och mig. Och hon sa, för hon sa, kom om och håll nu, kom lite närmare mitt hjärta, känna den längtan som finns i mitt bröst. Jag har aldrig känt så här förut, kom och håll om mig nu. Jag följer dig upp för trappan till din lägenhet. Jag bjuder mig in till ditt liv, visar varje hemlighet. Kanske natten tillhör dig och mig, och änglarna dansar här. Men hon sa, för hon sa, kom hit och håll mig nu, kom lite närmare hjärta, känna din längtan som finns i mitt bröst. Jag har aldrig känt så här förut, kom hit och håll mig nu. Kom och jaga iväg min smärta, känna den längtan som finns i mitt bröst. Jag har aldrig känt så här förut. Vi kan förlora med morgonens ljus, men det vet vi först när natten tar slut. Men hon sa, för hon sa, kom hit och håll mig nu, kom lite närmare mitt hjärta, känna min längtan som finns i mitt bröst. Ge mig din kärlek och tröst. Kom, kom, kom och håll mig nu, i varje ögonblick finns bara du. Och kom, kom och håll mig nu, varje andetag finns bara du. Kom hit och håll mig nu. Ja, bra. Bra låt. Och så, vi hade inte mycket mer, va? Nej, det var alla. Är du nöjd? Ja. Då är det bara det sista kvar, det svåra. Har du någon favorit? Jag har flera favorit. Kan du komma in och säga det? Du kan få in. Ja,
vad säger ni då? Vi har alltså ifrån Martin, Pauline, Sandra, Martina och Kalle B och Robert. Ja. Då vill jag höra dina synpunkter. Ja, jag har väl då flera favoriter. Mm. Alltså, ska vi upp dina favoriter? Ja, jag tror att det var uppe 3-4 stycken. Ja, men ja, det är bra. Det var jättesvårt. Det man hade var väl då Martin. Mm. Känns ju jättebra. Mm. Det är bra låt och allting. Martina känns ju förberedd också. Mm. Pauline är ju på i form. Som aldrig förr. Och Sandra kanske. Sandra lite frågetecken där. Och då tar vi Gran. Jag tänker ju mest att det ska bli att det inte får bli för slött. Nej, det är så himla. Du får ta Pauline. Pauline tycker jag. Ja, precis. Det är, med det är så mycket mellantempolåtar. Ja, då fortsätter vi. Pauline, Kalle B i så fall. Och Sandra är ju upptempo fast den är lite tung. Fast hon bryter hur som helst av, tycker jag. Så jag tycker snarare Sandra. För mig är det Sandra eller Kalle Bergström. Mm. Då säger jag Sandra och sen. För de bryter av mycket och hon har säkert en spektakulär show, tror jag. Och... Genremässigt säger jag Pauline eller Sandra. Sandra tycker jag är jättebra också. Alltså, för jag tycker även Martina är bra. Alltså, men Martina åker dit på att hon har långsam låt. Hon skulle gjort den förra gången istället. Det gör Martin också. Ja, det gör han. Jättebra, jättebra låt. Kalle B har ju en av sina bästa låtar faktiskt på länge. Ja, så där tyvärr är det ingenting. Nu tycker jag att vi är klara. Ja. Så får du gå ut och tala om den tråkiga nyheten. Ska jag ta om det? Ja. Ja, vi springer ut den här. Vi vågar inte stå för det här. Det vågar vi definitivt inte göra. Kanske. Som kommer vara med i höstfinalen är Carl Martin Dahl med My Melody. Johan Becker med Learning to Live. Eli med Danger Zone. Sara med Aldrig. Jimmy med Om du. Och sjätte personen som går till höstfinalen är Pauline. Catch you later, boy. Coolt! Mm. När jag satt där på min audition och bara tittade så tänkte jag, åh stackars den som får gå upp mot de här. Och så blev vi uttagen och bara, ja, det är jag som ska möta. Det jag satt och fasade för den stackars människan som skulle göra det innan. Det blev oväntat det här, just för att jag var uppe i veckofinalen och jag körde duell mot Elin och Elin vann. Och då tänkte jag, då var ju out of the game liksom. Det brukar vara så. Man var det från spelet, men tydligen inte när man har bett som tärning. Tack. Tack. Oväntat, eller? Ja. Jag var helt säker på att någon av er skulle... Men det är en skitbra låt. Alltså. Ja, skitbra. Den är jättebra. Om jag hade varit antingen Martin, Kalle Bergström eller Sandra så hade jag faktiskt blivit ganska sur för att Bert inte plockar ut någon av dem. Och jag tycker det nu också att det är konstigt att jag blev uttagen. Men jag är otroligt glad för chansen jag fått. Men såklart, man vill ju upp och det blir lite orättvist. Jag har inte lyssnat jättemycket på körerna. Alltså det behövs ju inte 1-3 körer om man tänker efter. Nej, okej. Okay. Tänk efter lite stagingmässigt då, hur du vill ha dem. Ja, hur många jag vill ha. Det beror lite på vad jag ska göra liksom, på scen. Jag har lite svårt att få in känslan om det är mycket rörelse som gäller eller om...
För låten är inte lugn, men den är ändå ingen sån här. Jag får inte alls samma feeling. Devil in Me var så självklart. Där fick jag känslan av att jag ville röra mig. Och Lonely var enkel och naken liksom så. Precis. Det känns som att när man går upp i höstfinalen så känns det som att man kommer... alla man möter där kommer ju vara jätte grymma. Jättebra. Så det är klart att ska man ha chans att vinna pengar eller hamna högt upp så får man ju verkligen göra bra ifrån sig. Jag har ju alltid lyssnat på texten, men jag har verkligen börjat tänka så här, men vad är feelingen då över? För det tror jag är viktigt att man hittar den här låten, vad du vill ha. Det är jätteviktigt. Det är just därför jag tänkte att det inte var en gitarrlåt, för att... Det blir mer distinkt när du berättar någonting om du inte har gitarren, för gitarren är ofta att man kommer lite bakom. Och sen just nu i Devil in Me så var det verkligen så här aggressivt liksom, att du hittar en annan känsla. Men jag ska känna lite på det också så här rent spontant vad jag känner med rörelse och så i låten igenom, för det har inte hunnit riktigt. Och dynamiskt. Ja. När jag har märkt att det har gått bra nu, bättre för mig än vad jag hade vågat hoppas, så kanske man höjer kraven lite på sig själv och tänker att okej, men om jag kämpar så kan det faktiskt gå riktigt bra. Man märker att man behöver bara ge lite mer. Och när man inser det att om jag ger det här lilla extra så kan det gå ännu bättre. Ooh, you don't have to say it, girl. I see it in your eyes. Kan inte kan ta den där också då? För att få det sånt. Då skjuter vi igång den där. I was the bee. Som jag känner just nu så är det väl att jag absolut vill känna att jag gör en bra avslutning på en jättelyckad termin för min del. Jag vill inte göra ett jättebottennapp nu när det gäller lite. Jag vill kunna åka härifrån och känna mig nöjd. Och att jag gjorde bra ifrån mig. Det är jätteviktigt för mig. Och det är klart, jag har samlat ihop mest poäng nu. Jag har möjlighet att vinna jättemycket pengar. Men det är klart att jag gärna gör det. Det vore att ljuga och säga att jag inte vill det. Frågan om det är bättre att lägga den i lågt vibratorgitarren. Ja, möjligt. Så inte tapper... När jag gjorde så gjorde jag något sånt här. Vi kan testa på bägge. Ja, sån. Ja. Ja, just. Det tycker jag är jättebra. Jag kom in som på ett bananskal. Jag var den sista som blev utplockad. Då kan det kännas som de andra är ett snäppet bättre. För de var ju redan liksom uttagna. Både poängmässigt och sen i en veckofinal där jag inte kom med. Så det känns ju lite putt. Men det var att resa sig upp. Och börsta av sig i dammet och gå vidare. Det är svårt att sikta på bland de fyra bästa. För att jag är helt övertygad om att jag kommer hamna sex eller femma. Men... Man ska aldrig säga aldrig. Man ska aldrig sluta kämpa för det som man verkligen vill. Vad är detta? Det blir en paus. Vad fan är detta? Det är så lätt att bli liksom, att hänga med och känna liksom, den här pressen och stressen. Men jag tror att alla känner så också. Därför att jag uppfattar det från alla. Alla är väldigt tävlingsinriktade här. Missa nu inte den stora höstfinalen ikväll här på TV3 21.00. Närmast här i eftermiddag ska vi västerut till familjen McKayen. Och sen dagens läkarbesök hos Dr. Cassidy och sen Strong Medicine. Ikväll 20.00 går jakten vidare på modellkontraktet i Top Model.